du en sån duktig och tyst liten flicka, va? Men är du mot din mamma? Tycker du så mycket om din mamma, va? Jag har tips till dig. Ett tips. Om du har lite vin kvar, en liten slatt kvar i vinflaskan. Så kan du ta en sån här isbricka. Och så fryser du in vinen. Så kan du använda det nästa gång du ska göra vinsås.